Hallå och välkomna ska ni vara till en ny video. Den här videon skulle egentligen ha gjort ganska länge sedan, ungefär en vecka sedan eller så. För att den skulle egentligen kommit ut typ nyårsafton eller någonstans strax efter det. Det gjorde ju inte det, av olika skäl. I den här videon så kommer jag prata bara lite smått om året som har varit. Men jag kommer fokusera väldigt mycket på spel som jag har spelat under 2020. Alltså då med spel som kanske jag typ, som jag spelade färdigt och så liksom. Spel som har slut, för det finns ju hur mycket spel som helst som jag spelade som, ja, som jag bara spelade typ. Men vi pratar lite om året som har varit. Det har varit ett väldigt speciellt år som säkert alla har märkt nu. Det började med liksom, ja, vilket år som helst kände vi där i januari och februari också typ, kan man väl lite tänka, för att det kom ju de här nyheterna om corona i februari tror jag, mot mitten, slutet februari där. Men då var ju problemet att, eller grejen var ju att det var ju i Kina först, ju i Wuhan där. Och då tänkte man, ja men det här kommer ju inte komma till Sverige. Liksom, på vilket sätt skulle det komma till Sverige? Och nu sitter vi här typ nästan ett år senare och det är ett världsproblem istället. Så det kom väl till Sverige, tror jag, bara inte ens en månad efter där. Så var det väl en som typ studerande från Kina eller någonting. Men jag tror inte riktigt att det var där som var problemet liksom, som gjorde att det spred sig i Sverige. Utan det kan ha varit sådana saker som... folk var på semester i Italien till exempel, och sånt. Så det har varit ett stort problem. Så i mars ungefär där, så jag tror det var början på mars, så hade jag en lektion, eller vad heter det, en examinerad seminarium hade jag, där man skulle sitta i en ring typ, eller runt ett stort bord. Och så satt jag bredvid en och han typ sa att han hade vaknat upp med typ ont i lungorna. Och då blev man, alltså man blev väl lite så här, man funderade bara okej. Men sen så typ 2 dagar efter det sen, jag satt precis bredvid honom och vi gjorde detta i en timme ungefär var det. 2 dagar senare sen så blev jag sjuk. Och då tänkte inte jag så där jättemycket på corona. Och jag har inget bevis eller någonting på att jag har haft corona eller något sånt där heller. Jag blev sjuk i alla fall i 2 hela veckor. Med ont i halsen. Ganska lång tid hade jag. Inte ont i lungorna. Jag hostade mot slutet gjorde jag. Förkylningen, alltså jag var väldigt täppt i näsan. Och feber var väldigt högt. Jag kräktes en gång, gjorde jag. Ja, en gång gjorde jag. Och var väldigt risig i magen under typ en hel veckas tid var jag. Det var liksom så här. Jag vill inte bli liksom för graphical, men det var typ ingenting jag kunde äta. Liksom. Alltså, vad jag än åt, det fick inte jag behålla liksom i stort sett. Så det var väldigt hemskt och tanken var ju att jag skulle ha praktik då den veckan där också, men det blev ju lite uppskjutet för sen kom ju reglerna med att är man sjuk så ska man vara hemma, och då tänkte jag att ja, men vi gör det, jag stannar hemma en vecka, och så blev jag väl bättre typ, lite småhosta fortfarande kvar när jag väl gick tillbaka till praktiken, men det var ändå liksom helt okej. Och just då under den tiden, det är väl egentligen fortfarande, så var det lite känsligt där med hostare. Så att skulle jag hosta så gick jag liksom någonstans där det var tomt med folk liksom, för att hosta lite grann. Så. Men skulle jag hosta högt så finns det ju en liten risk att att någon hade blivit bara, åh, han har corona, gå hem med dig typ liksom. Men så var det, jag vet inte, jag tror inte jag har haft corona, men det var väldigt långt och väldigt intensivt som jag var sjuk då. Men jag har inte haft några problem sen efter det. Sen så började ju distansläsningen där i början på april var det.
och har egentligen hållit på ända fram till nu också. Jag har varit några få gånger i Kristianstad. Och jag tycker det är skönt faktiskt, för att jag kan ärligt säga att det finns de gånger som jag valde att stanna hemma istället för att det var jobbigt. Det var kallt ute, ta tåg ner till Kristianstad tidigt morgon. Jag klev upp vid 5 varje morgon som jag skulle ner dit. Och nu under de här distans på Zoom och sånt där har inte jag missat en enda föreläsning. Så att man kan ju tycka egentligen att Kristianstad borde ju ta tag i det här liksom och inse att okej, vi får högre närvaro liksom när vi kör distans, så att de kanske borde blanda lite mer även sen när corona är borta också. För det finns många som pendlar långt också, så att det är ett litet tips till Kristianstad och andra högskolor också. Vad har mer hänt under det här året? Nej, men corona har ju styrt egentligen ganska mycket. Jag blev typ hemma. Jag har inte varit så här jättemycket in i Karlskrona till exempel. De ställde ju in lövmarknaden. De ställde in Tosiga bonnadagen. Retrospelsmässan åker ju inte jag till längre. Jag ska se om jag bara kan stänga av. Så. Retrospelsmässan i Göteborg åker ju inte jag till längre ändå. Men nu blev ju den inställd också. Vad är det mer? Men det är väl nog de grejerna som jag egentligen vanligtvis så. E3 blev inställt. Istället var det Summer Game Fest, tror jag det heter, med Geoff Keighley. Vilket funkade helt okej. Okay. Det är inte samma känsla, tycker jag, inte riktigt som E3, för det var en lite mer helhetsbild, tyckte jag, med E3, där flera företag liksom ställde upp samtidigt. Istället nu så blev det flera av de här företagen ställde upp under 3 månaders tid istället. Så det blev lite utspritt, vilket är väl kanske både positivt men även negativt, tycker jag, för det blev inte riktigt samma sak. Nintendo har varit jättetysta under 2020 enligt mig. De släppte Animal Crossing, gjorde de i mars där, vilket var ganska så passande med tanke på corona och allting, att folk kunde vara hemma och grotta ner sig i det spelet. Jag är inte sådär jättemycket för Animal Crossing. Sen släppte de Xenoblade Chronicles remaken, gjorde de det. RPG är ingenting för mig. Sen kom de ju ut med Paper Mario Origami King, vilket är typ RPG. Men jag tröttnade lite grann för att det spelet var... För det första tog de bort RPG-elementen, vilket gjorde att alla fighter blev typ meningslösa att göra egentligen, för du fick typ ingenting av det. Och därför känns det som att jag såg ingen mening med att spela vidare det spelet. Vi får se, man kanske tar sig tillbaka någon gång till det. Vad var det mer? De släppte Super Mario 3D All-Stars, vilket är egentligen portar på Super Mario 64, Super Mario Sunshine och Super Mario Galaxy. Vilket var ju kul så, men det är fortfarande bara portar på spel vi har spelat innan. Och det är väl i stort sett det som Nintendo har släppt det här året, om inte jag missar någonting. Så jag tycker ärligt talat att det här är nog det sämsta året på ganska länge, skulle jag säga. Vissa säger 2016 för att det var bara Star Fox Zero, Zelda Twilight Princess HD, Paper Mario, Color Splash, Mario & Sonic Olympic Games. Alltså de släppte ju få spel då med, men sen samtidigt så var ju det sista året på Wii U som var planerat också. Så att jag tycker inte riktigt man kan jämföra det med nu när de är inne på, det var tredje året för dem, 17, 18, 19, 20, ja, fjärde året då. Och de säger att de nu är halvvägs på Switch så här life cycle. Och då kan man ju tycka att när man är halvvägs, då borde man ju ändå släppa mycket spel. Så jag kan tycka att det känns som att många gånger så hade de corona som lite utav en ursäkt för att inte liksom släppa någonting. Sen vet man ju inte om de fortfarande jobbar på spel. Det vet man inte riktigt. Och då kan man hoppas att kanske 2021 här nu blir fyllt med många spel. Men just nu har vi, tror jag, bara 2 spel annonserade. Och det är
Super Mario 3D World plus Bowser's Fury, vilket är ju också en port från en Wii U-spel, och Bravely Default 2 som är ett RPG som jag inte bryr mig om. Så sätt så känns det ganska så tomt just nu, men jag hoppas att Nintendo tar sig lite i kragen och gör någonting av det. Så det är väl i stort sett det, hur 2020 såg ut. Det var väldigt speciellt år, och jag hoppas att vi aldrig någonsin kommer få uppleva samma typ av intensitet under hela 2021. Det ser ut som att kanske första halvan här nu ser väl ut så. Sen vet vi inte riktigt, vaccinet är ju, det är liksom, de har ju börjat vaccinera folk och kanske kan börja liksom lite smått gå tillbaka till det normala igen, vet man inte. Men det var väl det. Vi ska prata lite grann om olika spelen jag har spelat i år, eller under 2020 har jag spelat 33 spel har jag gjort. Jag vet inte om det är mycket eller lite riktigt, men det är väl typ det som jag har gjort för att typ underhålla mig på något sätt under den här coronapandemin. Och då första spelet jag spelade var Crash Bandicoot The Huge Adventure, vilket kallas för XS eller någonting i Europa tror jag. Men jag tror jag har en amerikanska sätt, och det heter Game Boy Advance, och det är ett det är ju ett Crash Bandicoot-spel fast på Game Boy Advance, så det blir lite fulare grafik och sånt där, men principen är den samma, liksom ett 3D fast 2,5D liksom. Helt okej okay, tyckte jag. Ja, helt okej okay spel. Provade på emulator skulle jag säga, om ni har chansen. Sen spelade jag igenom Mario vs Donkey Kong 2 March of the Minis. Och det spelet köpte jag ju också, liksom, jag tror jag köpte dem ganska så nära inpå varandra där, Crash Bandicoot och Mario vs Donkey Kong. Och det här är faktiskt det enda Mario vs Donkey Kong-spelet som jag faktiskt har spelat färdigt. Jag har inte spelat igenom Game Boy Advance-versionen. Men det här tyckte jag var lite annorlunda, för att här styrde du liksom flera så här mini-Mario istället. Så man fick ju hålla koll på kanske 3-4 gubbar samtidigt istället för i första spelet där man bara styr Mario liksom. Tyckte det var helt okej. Blev lite tråkigt i längden, och jag tror inte riktigt att det är någonting som jag fortsätter liksom att spela igenom den serien. Skulle det komma nytt spel till Switch så kanske, men ingenting jag liksom går tillbaka i historien och spelar färdigt de andra spelen, utan jag var ändå ganska nöjd över att spelat detta. Nästa spel var Disney Infinity 3.0 faktiskt, för att det här spelet hade jag till PS4 hade jag. Men sen så såg jag att det gick att köpa på Steam, och då så kunde man köpa det utan att köpa den här plattan och figurerna och ställa dem här på plattan då. Och det var ganska så smidigt, för jag tyckte själva gameplayet var ändå ganska kul att spela, men det var ju som sagt bara det här med att samla gubbar och allting var lite tråkigt tyckte jag. Så att det var helt okej okay, tyckte jag. Det märks ju att det var väl mer inriktat för barn kanske. Men ändå helt okej okay, skulle jag säga. The Town of Light spelade jag sen på PS4. Det var ett spel som jag bara så här helt random fick höra om. Och är väl mer av en walking simulator, lite smått pussel också. Men mycket walking simulator som berättar en story ifrån. Och nu ska vi se så jag ser rätt här. Det var en verklighetsbaserad berättelse i alla fall ifrån ett psykhem eller mentalsjukhus tror jag det var i Italien från typ 50-talet eller någonting. Så det var faktiskt ganska intressant. Man fick på något sätt en inblick eller någonting sånt, en förståelse för typ mentalsjukhus och sånt genom det spelet. Så det var faktiskt intressant. Gillar ni walking simulators och sånt så kan jag rekommendera det faktiskt. Nästa spelet var To the Moon som jag skaffade på Nintendo Switch, och det här spelet är ett av de bästa spelen jag har spelat i år skulle jag säga. Gameplaymässigt är det väl kanske inte jättemycket att hänga i julgranen så.
Det är lite pussel, men det är väldigt mycket story i det. Så att det är ganska så bra spel helt enkelt. Väldigt bra story. Antingen så spelar man spelet eller så tittar man på en YouTube-video. Och oavsett så kan man ändå uppfatta storyn i det också. Och som sagt, storyn är jättebra. Jag skulle jättegärna vilja se en film baserat på det här spelet. Och det är absolut någonting som skulle kunna funka och göra. Jag tror att det är någonting på gång med en sån här typ animerad film eller någonting av han Ken Gao eller vad han heter som skapade det här genom Freebird Games tror jag de heter, det här företaget. Men det kan jag verkligen rekommendera, To the Moon. Nästa spel var Assassin's Creed Syndicate som jag fortsatte väl helt enkelt att spela Assassin's Creed-serien. Och det här var faktiskt ganska kul också. Jag har inte sådär jättemycket att prata om det bara. Men det var väl typ, var man i England eller någonting sånt där? Lite osäker faktiskt. Men det var ändå ganska kul. Jag har inte så mycket mer att säga om det. Inga riktiga tankar om det heller. Sen spelade jag Rocky, ett spel som vi spelade på Xbox en hel del, jag och min bror. Då hade jag det bränt, men nu hade jag skaffat det till GameCube istället. Så nu spelade jag igenom kampanjen. Min bror har faktiskt gjort en Let's Play på det spelet också, så kolla gärna in den om ni inte vet hur spelet ser ut. Alltså det är Rocky, baserat på Rocky-filmerna, boxningsfilmerna, Sylvester Stallone och allt det där. Sen spelade jag igenom Castlevania Harmony of Dissonance. Och det var väl helt okej, tyckte jag. Ända tills det var det här Castle A och Castle B och Castle A plus B tyckte jag det blev ganska drygt, men jag kämpade mig igenom det spelet ändå. Inte mitt favoritspel av de här Metroidvania Castlevania-spelen typ. Assassin's Creed Origins, det här spelet blir ganska mycket förknippat med just när jag var sjuk under de här 2 veckorna, för det tog jag mig igenom under de 2 veckorna. Så det är väldigt tråkigt att man tänker så, liksom att det här spelet kommer alltid för mig vara förknippat med när jag var sjuk under början av coronapandemin. Och det roliga var den att jag var sjuk, jag tror min bror var sjuk också, och Mons vi snackade med, han var sjuk under båda de veckorna som vi var sjuka också. Så det var rätt sjukt, liksom, vi var 3 stycken som var hemma under den tiden. Men det var faktiskt helt okej. Det var ju lite annorlunda än de här äldre spelen. De är ju mer inne i den där nya Assassin's Creed-stilen. Helt okej tyckte jag. Storyn för många av de här Assassin's Creed-spelen är inte lika bra som kanske 2:an var eller 3:an. Men annars så helt okej typ. Panzer Dragoon kommer ut sen på Nintendo Switch. Och det är ett spel som man har hört talas om väldigt mycket. Och det är ju typ ett, ja men tänk lite som Star Fox ungefär, fast med en drake, så det är inget rymdskepp eller någonting. Också helt okej tyckte jag. Sen spelade jag My Friend Pedro, som också så här var ju väldigt omtalat spel. Men det var faktiskt ganska kul. Det körde jag med, frågan om det var med mus och tangentbord. Jag tror det var liksom typ så här Matrix, John Wick-aktigt typ. Med 2 pistoler och så här gick allting i slow motion och så ja, gjorde man massa grejer liksom. Det var ganska häftigt i alla fall. Sen fick jag en sån här typ grej att jag ville spela massa beat'em ups. Så jag körde Teenage Mutant Ninja Turtles 2, The Arcade Game, Captain Commando och Super Double Dragon. Och det var bara en sån där en fas jag hade där liksom när jag spelade beat'em ups. Jag brukar vanligtvis inte spela beat'em ups, men just då gjorde jag väl det. Sen spelade jag färdigt Ghostbusters The Video Game, som jag började på året innan för att det kom ut då. Men sen så kraschade spelet vid vissa ställen som gjorde att jag inte kunde fortsätta. Sen tror jag de kom med en patch eller någonting som fixade det och då spelade jag färdigt det. Jag förstår varför spelet har bra recensioner och många som tycker om det och sånt där. Jag tyckte väl att det var helt okej.
Sen spelade jag den nya porten på Donkey Kong Country Tropical Freeze på Switch också. Även Captain Toad Treasure Tracker spelade jag också. Och det är ju typ samma spelare. Jag tror Tropical Freeze har bara... vad heter han? Funky Kong mode. Typ som är som en speedrun mode ungefär. Men Captain Toad har jag för mig att det var väl lite nya banor också. Men annars så är det bra puttar. Vi fortsätter. Nästa spel som jag spelade sen var Mafia 2. Och det här spelet, jag har aldrig spelat Mafia-spelen innan. Men sen så släppte de den här typ Mafia Trilogy eller vad man ska säga. Och Mafia 2 är faktiskt väldigt bra spel. Jag tycker den är ganska så underskattad. För det är inte så många som pratar om det. Många bara, ja men det är GTA som gäller. Och det är... jag kommer inte på vad den spelserien heter. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Det är någonting annat eller som jag tänkte på. Som är open world och samma stil typ. Men Mafia tycker jag faktiskt är bra. Tredje spelet var väl det som var typ lite svagare då, men Mafia 2 i alla fall var jättebra spel. Spelade om ni inte har gjort det. Jag spelade det på Steam i alla fall för att jag skulle få 60 fps och sånt där. Sen kom ju Minecraft Dungeons ut och det här spelet blev jag lite smått besviken på måste jag säga, för att jag visste väl på ett ungefär vad jag hade att vänta mig. Men jag tänkte liksom så här, ja men det här kommer vara typ en Diablo-klon typ liksom med samma upplägg egentligen. Alltså en overworld och så är det dungeons och allting sådär. Här har du en hubvärld där du går in i banor bara. Så att i stort sett så är det ju typ bara banor som du kör igenom. Det är ett spel som man borde egentligen spela tillsammans med andra, men jag gjorde ju inte det utan jag spelade ju det hela själv också. Sista banan var fruktansvärt jobbig tyckte jag. Men till slut efter att jag hade grindat ganska mycket så spelade jag färdigt det, men jag är lite smått besviken på det. Sen spelade jag Sherlock Holmes Crimes and Punishment, för jag var sugen på att spela det ett tag, men det blev liksom inte av förrän nu. Jag hade spelat ganska många av de här äldre Sherlock Holmes-spelen, typ Nemesis eller vad det heter, och Awakening tror jag det heter också, som kom för typ 15 år sedan eller någonting. Och det här är ju nytt, 2014 kom det ut. Men det är lite nyare motor och lite nyare stil liksom på det. Och detta var faktiskt ganska intressant också. Det var 5 eller 6 olika fall. Och olika slut också. För att i de här fallen så fick man ju ledtrådar. Och sen så skulle man liksom connecta de här ledtrådarna med varandra. Och då så kommer man fram till någonting liksom. Att bara, men då måste ju den här personen vara... the bad guy liksom. Och då kan man välja att anklaga honom eller fortsätta för att leta mer ledtrådar. För att grejen är att den första man kanske får tag på liksom, som bara det här måste vara liksom, det kanske ändå kan ta typ 2 timmar någonting att komma fram till den lösningen. Men fortsätter man kanske några timmar till så kommer man fram till kanske att okej, det är en helt annan människa som är den skyldiga jämfört med den jag anklagade för några timmar sedan liksom. Så det är faktiskt ganska så häftigt spel. Det finns ju något spel till som heter The Devil's Daughter eller något sånt. Som jag inte spelat än, men jag är lite smått sugen på att spela det. Kanske någon gång. Sen kommer det nu under detta året tror jag också någon så här typ uppdelad så här chapter 1, någonting som ska vara mer som en prequel typ. Ganska spännande. Sen kom ju det stora spelet ut. The Last of Us Part 2. Och det spelade jag ju igenom också. Och jag har ju gjort en video om det. Jag skulle rekommendera att kolla igenom hela den videon. Där jag pratar om allting. Min korta sammanfattning är. Gameplay. Helt fantastisk. Känsla av allting. Storyn är väl någonting som hade kunnat vara lite bättre. Där de blandar liksom 2 karaktärer, ena halvan Ellie
och andra halvan Abby. Och sen så liksom, det blev lite halvkonstigt med storyn. Vissa saker som jag gillade och vissa saker som jag inte gillade, helt enkelt. Men kolla gärna in den videon. Sen streamade jag igenom hela Bloodstained Curse of the Moon 2 och kom väl fram till att det är ett bra spel, men att jag tycker att det första spelet är bättre. Och det är väl lite på grund av karaktärerna, för de hade ju en karaktär med gevär typ som jag tyckte var så jobbig. Han hade den här animationen där han skulle ladda liksom, och den var ganska seg av sig när det blir ganska intensivt. Men annars så tyckte jag väl det var helt okej spel. Och sen kom Ghost of Tsushima som är väl blandning mellan Assassin's Creed och Sekiro och Shadows Die Twice eller vad det heter. Också väldigt bra spel. Gameplaymässigt skulle jag nog säga att det, alltså det var starkt på gameplayfronten. Storyn tappade jag lite grann. Det kanske har lite kulturmässiga grejer. Jag är inte så här jättemycket engagerad i Ming-dynastin eller liksom samurajer och mongoler och allt här liksom. Men annars så tyckte jag faktiskt att det var ett kul spel, var det. Svårt var det också. Jag tror det var sista bossen som tog mig typ 20 försök eller någonting innan jag klarade honom. Sen spelade jag även porten på New Super Bros. U Deluxe för att se lite grann vad som var nytt med det. Plus att jag skaffade alla de här portarna för att lite uppgradera mig också, så att jag kan göra mig av med typ Wii U-versionerna. Och det är typ samma spelare. Bryr ni inte om att uppgradera eller någonting, så skulle jag nog säga stanna kvar vid Wii U. Det som är grejen här är att du får det spelet plus Super Luigi U också, men det finns såna packs för Wii U också. Men det är fortfarande ett väldigt bra spel, väldigt kul. Sen skaffade jag ett indiespel som heter Clash Force, som jag typ har inga minnen överhuvudtaget, men det var ganska kort vet jag, och ja, det var liksom så här, det fyllde mina platforms behov typ liksom. Sen spelade jag ju lite på den här Sumore 3D All-Stars Collection, och då körde jag Sumore Galaxy hela det från början till slut för andra gången faktiskt. Jag har bara klarat det spelet 2 gånger. Och det är fortfarande lika bra. Nu var det dock att jag körde det genom Pro Controller. Och det gjorde ju att vanligtvis på Wii spelar man ju med Wiimote så här styr runt med. Men här så blev det att man styr runt med hela liksom kontrollen, deras gyrosensor. Och det, jag tror nog att Super Mario Galaxy gör sig nog bättre med Wiimote / Joy-Con-kontroll än Pro Controller. Vilket är synd, för att det är fortfarande liksom ett spel som man vill spela med handkontroll. Men det är just det här med att sikta och sånt där. Den tappade ju kalibrering ganska ofta, så man fick trycka på den där. Jag tror det var typ, vad heter det? RB eller R1 eller vad det nu heter den. Nej, den heter inte alls så. Den heter bara R, och sen den som är bakom där är typ ZR eller någonting. Sen kom remaken på första Mafia-spelet som jag var också väldigt taggad för. Det körde jag på PS4 och det här spelet var väldigt bra story. Gameplaymässigt var det också väldigt bra. Men de tekniska bitarna fanns där. Det typ droppade lite grann i framerate, men också att det fanns en hel del screen tearing på ett PS4-spel tyckte jag var jättekonstigt. Men annars väldigt bra. Jag skulle rekommendera att skaffa det, kanske på PC då. För det är jättebra story som sagt i Mafia-spelen. Sen kom Crash Bandicoot 4, It's About Time, och det körde jag också igenom. Och det var faktiskt väldigt bra, men jag tror det var näst sista banan, eller sista banan innan sista bossen, som jag dog 50 gånger på. Speciellt, jag tror det var partiet precis innan slutet på den banan. Den var fruktansvärd, var den. Och jag körde på vad heter det? Modern mode, eller ja, det här när man har unlimited med continue. Så det fanns ju classic mode där man hade liksom typ 2 liv eller någonting, eller 3 eller vad var det. Och jag tyckte det var lite overkill att köra det, så jag körde bara liksom unlimited med extra liv. Men det är skitsvårt var det på sista. Så att är ni ute efter ett, ändå ett
svårt spel i dagens spelutbud, så skulle jag nog rekommendera Crash Bandicoot 4. Sen skaffade jag Pumpkin Jack, för jag hade hört talas om detta. Det är typ ett nytt 3D-plattformer som är i stil med typ PlayStation 2-eran liksom. Och det tyckte jag var helt okej. Okay. Det är liksom baserat på vad heter det? Inte teorin, men sagan om pumpan, alltså så här Pumpkin Jack, Jack o' Lantern och allt det där liksom. Helt okej. Ingenting särskilt med det så. Sen kom Hyrule Warriors Age of Calamity ut. Som jag tyckte var väl också helt okej. Man tog sig igenom det. Framerate-problem fanns det i spelet. Men annars så helt okej. Jag har inte så mycket mer att säga om det. Twin Mirror kom ut, spelade färdigt det. Eller spelade ju igenom det. Som är ganska likt typ... jag tror det är samma skapare som har gjort Life is Strange också. Så det är ju lite den stilen liksom. Mycket story och det. Sen skaffade jag Spider-Man 2 på GameCube. Bara för att jag har hört jättemycket om det, att det ska vara bästa Spider-Man-spelet. Och man har ju hört den här pizza-theme och allting där. Jag tyckte inte det var så bra som folk får det att låta som. Sen är det väl kanske att jag spelar lite grann det i fel tidsera också, när jag har Spider-Man på PS4 ganska färskt i minnet också. Liksom man tänker deras så här swing-mekanik och allting sånt där. Så att det går inte riktigt att jämföra det. Man får ändå tänka typ att det är ett gammalt spel. Så annars är det fortfarande helt okej. Okay, liksom så. Men jämfört med PS4-spelet så tyckte jag inte det var bra. Och sen sista spelet var Finding Paradise, som också kommer från Freebird Games. Som gjorde då To the Moon. Och det här var också jättebra spel. Jag skulle säga att det sitter nog lite under To the Moon. Jag hade inte riktigt de här samma emotionella reaktionerna i detta spel som jag hade med To the Moon. Men fortfarande väldigt bra, och jag vet att han håller på och jobbar på ett nytt spel, ett 3D-spel som heter Imposter någonting till, tror jag. Jag tror det ska komma under 2021. Och det kommer jag nog antagligen spela också när det väl kommer. Så det var alla spel jag spelade i år. Mycket nytt, men mycket gammalt också. Och jag tror att det har väl blivit så... jag tror att det kommer att bli mycket sånt nu här under 2021 också. Så att, eller främst mycket nytt i alla fall. För det är det jag väljer att liksom fokusera mycket på. Liksom fokusera på PS4 och Switch. Nu PS5 förhoppningsvis snart också. Jag har till exempel spelat eller skaffat Miles Morales Spider-Man som jag håller på att spela just nu. Jag håller också på att spela Sackboy. Och det kan jag tipsa lite grann också faktiskt. Jag väntade med att köpa de här spelen för att ja, men det är 60 fps och PS5-versionen, 4K, ray tracing och allt det där. Bryr man sig inte om 60 fps eller ray tracing så kan man lika gärna skaffa Miles Morales på PS4. Det är ganska smooth eller 30 fps på det spelet. Så det kan jag faktiskt rekommendera. Men Sackboy skulle jag säga, där behöver du inte skaffa PS5-versionen, för det är 60 fps på PS4-versionen. Så det är faktiskt det spelet är väldigt likt Super Mario 3D World, om man tyckte om det på Wii U och snart Switch då. En 3D-platformer med liksom top-down perspektiv typ. Väldigt tajta kontroller. Kul level design. Jag kan faktiskt rekommendera Sackboy. Nu har jag bara spelat typ 2 timmar av det, så man hoppas ju att den sista... ja, vad kan det vara, 6-7 timmarna eller någonting, att de inte är fruktansvärda, men det är som sagt, än så länge har jag haft kul med det spelet. Så det var egentligen 2020. Tittar vi framåt lite grann 2021, vad har vi att se fram emot där? Då är det ju typ
Cyber Shadow, det här spelet som är utgivet av Yacht Club Games, som ja, skapade ju då Shovel Knight, så ni som kommer ihåg. Och detta är ju ganska mer likt som typ Ninja Gaiden. Och det är jag faktiskt väldigt taggad på. Nej, jag ska inte säga för mycket, helt enkelt. Jag ska inte säga för mycket. Och Super Mario 3D World kommer, det kan jag nog faktiskt säga, det kommer jag nog. Nu har jag gjort bort mig helt och hållet egentligen. Jag funderar på att kanske testa mig på att göra en blind let's play på Cyber Shadow. Och det blir nog kanske en let's play på Super Mario 3D World också. Så det är väl det i februari. Sen kommer den nya Ghosts and Goblins Resurrection. Kanske testa mig på att göra en blind let's play på det också. Får se. Jag är lite rädd för det spelet, att det ska vara jättesvårt. Vad har vi mer för spel? Riders Republic, som är den nya open world, nästan lite som The Crew med Ubisoft. Det är typ mountain bikes, så det var hang gliding och allt möjligt egentligen. Det såg ganska kul ut, men det kanske jag kommer bara spela för mig själv på PC med vänner och sånt där. Prince of Persia remaken kom i mass, den här Sands of Time då. Vad är det mer för spel? Det är väl de som jag tror vi har fått datum. Sen är det väl lite andra, typ Lego Star Wars Skywalker Saga kommer ju någon gång också. Jag hoppas att Nintendo kommer ut med fler grejer än så. Så det ser väldigt positivt ut. Väldigt positivt skulle jag ändå ganska säga för att vara ett corona-år igen. Så jag hoppas att ni ser fram emot det. Jag hoppas också att ni ser fram emot att det kanske blir lite mer videos här på min YouTube-kanal. Jag räknar med typ 2 videos i veckan. Och så får ni ha det jättebra än så länge. Ta hand om er, tvätta er om händerna, använd ansiktsmask, ta handsprit och allt det där. Jag låter som Anders Tegnell, men det är inte Anders Tegnell som har tagit över den här YouTube-kanalen, utan det är fortfarande jag. Ni får ha det bra, så hörs vi. Hej då.